glad you could attend. Come inside, come inside. Come inside, the show's about to start. Klokken unnskyld. Godmorgen, herre vær fra Sammegjeld. Så er det blitt søndag, og vi ser blå himmel, og ja, gjør vi det, ja. Så det skal bli for så vidt greit i dag. I formiddag kan det være fare fra et par byger, altså, men det vil forsvinne etter hvert. Ellers vil det ligge rundt en 17-18 plussgrader, og rundt en, ja, mot en 10 plussgrader på natten. Det vil komme noen vind fra øst, ikke noe særlig, akkurat nå er det nesten vindstille, men vil jeg øke opp mot en 10 meter sekund, og så vil han gå ned igjen etter hvert. Solen er det stor fare for at vi får se at den bikker over horisonten i dag, og det er 2041 det skjer. Ha en riktig god søndag alle sammen, så snakkes vi i morgen. Hei hei. ¿Qué tal? Jo da, det er jo sol og skyer og ikke så helt på trynet temperatur, men faktisk veldig kjølig å være så langt ut på våren. I går var det riktig kjølig. Jeg tror maksimumstemperaturen var 21 grader. Så når dere får se på det kartet som kommer nå, så ser det ikke ut å bli så mye røde temperaturer i ukene som kommer heller. Det blir riktig kaldt. Og etter det,
Så skal dere få høre litt om dette her med post-covid, hvordan det føles. Ha en best mulig søndag. Når dere hører hvordan post-covid fungerer, så vil dere forstå verdien av å bruke maske, vaske hendene og holde avstand og bruke vedet. Ha en koronafri søndag. Fler personer drabbas av så kallad post-covid, alltså allvarliga och mycket varierande symptom som kan komma efter en svår coronainfektion. Det kan bland annat handla om tillstånd som liknar demens, depression eller problem med hjärta och lungor. Docenten Judith Bruchfeld har studerat ett tusental personer som drabbats av just post-covid. Vi har följt cirka 800 sjukhusvårdade och över 200 nu hemmavårdade. Hos de sjukhusvårdade så ser vi ju rester i lungorna bland annat efter en svår lunginflammation och där förändringarna kvarstår lång tid. Hos de hemmavårdade ser vi också vanliga problem just med påverkan på hjärtfrekvens och blodtryck. Och där ser vi att det är en betydande andel som får problem med en sjukdom som kallas för POTS. Och den kännetecknas av att man inte kan resa sig upp utan att ha en rad olika symptom som hjärtklappning, illamående, svimningskänsla, yrsel med mera. De blir ofta sjukskrivna under lång tid och får stora problem som kräver omfattande behandling och rehabilitering. Visserligen kan man få allvarliga symptom också efter andra infektioner, till exempel influensa. Men enligt Judith Bruchfeld verkar det vara vanligare med följdsjukdomar efter covid-19. Socialstyrelsen vill nu att regionerna ska se till att de här patienterna får ett bra omhändertagande med systematisk uppföljning och behandling. Och det är nödvändigt för att minska patienternas lidande, säger Judith Bruchfeld. Det är hög tid att skapa former för att kunna omhänderta patienterna både inom primärvården men även inom specialiserade centra för de som är mer allvarligt sjuka. Vad ser du för risker då med vad som kan hända om man inte lyckas fånga upp den här gruppen? Det kan då bli en långdragen och i vissa fall onödigt lång sjukdomstillstånd som vi skulle kunna åtgärda tidigare. Det har vi sett i vår egen uppföljning, patienter som har varit sjukskrivna i över ett år och där vi med adekvat rehabilitering ändå kan hjälpa dem tillbaka. Judith Bruchfeld, docent i infektionssjukdomar, intervjuad av Katarina von Arnt i P1-programmet Godmorgon världen. Reporter här var också Anna Larsson. If you don't have any art, you're pretty much lost.